Lektion 1. Effektiv formulärfyllning. Hej Anna, vi har några formulär att fylla i. Låt oss få dessa fyllda snabbt, ska vi? Hej John. Absolut. Vi borde inte fördröja. Effektivitet är nyckeln när det gäller att fylla i formulär. Rätt. Låt oss börja med att läsa instruktionerna noggrant. Att förstå kraven hjälper oss att fylla i formulären korrekt. Det är en bra poäng. Vi bör vara uppmärksamma på eventuella specifika riktlinjer eller ytterligare dokument som kan behövas. När vi vet vad som krävs, låt oss samla all nödvändig information. Det är viktigt att ha allt klart innan vi börjar. Absolut. Vi vill inte passa mitt i att fylla i formulären för att söka efter saknade detaljer. Förberedelser är nyckeln. Nu när vi är redo, låt oss börja med den grundläggande informationen. Namn, adresser och kontaktuppgifter. Ja, vi bör se till att skriva läsligt och kontrollera om det finns stavfel. Tydlig och korrekt information är viktig. Håller med. Låt oss gå vidare till nästa avsnitt med information om vår anställningshistorik eller utbildningskvalifikationer, om tillämpligt. Kom ihåg att vi bör fokusera på relevant information och undvika att tillhandahålla onödiga detaljer. Absolut. Vi vill inkludera vad som är nödvändigt och undvika förvirring eller förseningar. När vi slutför varje avsnitt, låt oss granska våra svar för att säkerställa att de är korrekta och fullständiga. Det är en bra idé. En snabb granskning hjälper oss att fånga eventuella fel eller utelämnanden. När vi är nöjda med våra svar, låt oss se till att underteckna och datera formulären där det behövs. Rätt. Låt oss inte glömma att dubbelkontrollera om några stöddokument behöver bifogas. Innan vi skickar in formulären, låt oss behålla kopior för våra register. Det är alltid bra att ha backup. Absolut. Att ha kopior kommer att vara till nytta om vi behöver hänvisa tillbaka till informationen. Nu när vi är klara, låt oss se till att vi skickar in formulären via de angivna kanalerna eller till lämpliga myndigheter. Ja, låt oss följa instruktionerna för inlämning noggrant för att undvika onödiga förseningar. Lektion 2. Hantera avbokningar i sista minuten. Hej Anna, jag har funderat på våra kommande planer, men tänk om det finns en oväntad nödsituation och jag måste avbryta sista minuten. Hej John. Det är en giltig oro. Livet kan ibland kasta oväntade kurvbollar. I sådana situationer är kommunikation nyckeln. Absolut. Jag skulle känna mig dålig att avbryta sista minuten, men ibland är omständigheterna utanför vår kontroll. Det är viktigt att vara förståelig och flexibel. Om en nödsituation uppstår, se till att informera den andra personen så snart som möjligt. Det är vettigt. Att omedelbart meddela den andra personen visar respekt för sin tid och gör det möjligt för dem att vidta alternativa arrangemang om det behövs. Exakt. Att vara öppen och ärlig om situationen hjälper till att upprätthålla en bra relation och undvika missförstånd. Men tänk om det är en situation där jag inte kan meddela något.
som en plötslig sjukdom eller en brådskande familjefråga. I sådana fall är det viktigt att prioritera ditt välbefinnande eller din familjs välbefinnande. Din hälsa och familj bör alltid komma först. Det är sant. Det är viktigt att ta hand om oss själva och våra nära och kära. Jag är glad att du förstår. Självklart. Livet händer och nödsituationer kan uppstå oväntat. Det är viktigt att vara medkännande och tillmötesgående. Tack så mycket. Jag uppskattar din förståelse. Jag ska göra mitt bästa för att undvika avbokningar i sista minuten. Men om det händer kommer jag att kommunicera så snart som möjligt. Det är ett ansvarsfullt förhållningssätt. Det handlar om att upprätthålla tydliga och öppna kommunikationslinjer. Absolut. Och om situationen tillåter kommer jag att försöka planera om eller kompensera det på något sätt för att visa mitt engagemang. Det är en tankeväckande gest. Det visar din uppriktighet och hänsyn till den andra personens tid. Tack för ditt råd. Jag känner mig mer säker nu när det gäller att hantera oväntade nödsituationer och kommunicera effektivt. Lektion 3. Shopping för moding. Hej Anna. Jag tycker att vi borde utforska några fler alternativ. Vad tycker du? Hej John. Jag håller med. Låt oss fortsätta leta. Det finns så mycket att upptäcka. Absolut. Jag hittade den här jackan och den ser bra ut. Vad tycker du om det? Jag älskar stilen. Färgen och designen är verkligen trendiga. Det skulle definitivt vara ett modeuttalande. Det var vad jag trodde också. Det är viktigt att hitta bitar som sticker ut och speglar vår personliga stil. Definitivt. Moden är ett utmärkt sätt att uttrycka oss och visa upp vår individualitet. Absolut. Och materialet ser högkvalitativt ut, vilket innebär att det kommer att hålla länge. Kvalitet är nyckeln när det gäller kläder. Det är bättre att investera i bitar som kommer att bestå genom tiden. Jag kunde inte hålla med mer. Det är viktigt att tänka på hållbarhet och livslängd när du gör modeval. Och på tal om val, har du sett det här paret skor? De är så snygga och mångsidiga. Wow, dessa skor är fantastiska. De skulle passa bra med både avslappnade och formella kläder. Exakt. Det är alltid bra att ha saker som kan klä upp eller ner beroende på tillfälle. Det är ett smart sätt att bygga en mångsidig garderob. Vi kan mixa och matcha för att skapa olika utseende. Absolut. Det handlar om att maximera våra alternativ och få ut det mesta av våra kläder. Jag håller med. Låt oss inte glömma att vara uppmärksam på passformen också. Kläderna ska vara bekväma och smickrande. Komfort är nyckeln, säkert. Och när något passar bra, det förbättrar vårt självförtroende och övergripande utseende. Definitivt. Vi vill må bra i det vi bär och utstrålar självförtroende vart vi än går. Och låt oss inte förbise tillbehören. De kan lyfta vilken outfit som helst och lägga till en extra touch av stil.
Du har rätt. Ett väl valt tillbehör kan göra en betydande skillnad och komplettera det övergripande utseendet. Absolut. Det är de små detaljerna som kan göra stor inverkan på våra modeval. Jag kunde inte hålla med mer. Låt oss fortsätta utforska och hitta bitar som verkligen talar till vår personliga stil. Definitivt. Modevärlden är enorm och det finns alltid något nytt och spännande att upptäcka. Jag är glad att vi är på samma sida. Låt oss fortsätta vår moderesa och göra några snygga val. Absolut. Jag ser fram emot att hitta de perfekta bitarna som får oss att känna oss trygga och snygga. Jag också. Låt oss omfamna vårt modeäventyr och njuta av processen att skapa vårt unika utseende. Definitivt. Moden handlar om självuttryck och att ha kul med vår stil. Låt oss göra det minnesvärt. Jag kunde inte ha sagt det bättre. Låt oss dyka tillbaka in och hitta dessa modepärlor. Lycklig shopping! Lektion 4. Matlagningsdetaljer. Hej Anna! Har du någonsin provat att laga mat med olika oljor och kryddor? Hej John! Ja, jag älskar att experimentera med olika smaker i köket. Det ger så mycket djup till rätter. Det är jättebra. Jag har läst om fördelarna med att använda olivolja i matlagning. Det är definitivt ett mångsidigt alternativ. Absolut. Olivolja är inte bara hälsosam utan ger också en utsökt smak till sallader, sauter och marinader. Jag kunde inte hålla med mer. Det är en stapelvara i medelhavsmat och ger en unik touch till rätterna. Definitivt. Och när det gäller kryddor, har du provat att använda gurkmeja och kummin? Ja, jag har. Gurkmeja har stora hälsofördelar och kummin ger en varm och jordig smak till många rätter. Det stämmer. Gurkmeja är känd för sina antiinflammatoriska egenskaper och kummin ger en härlig arom och smak. Det är fascinerande hur kryddor kan förvandla en enkel maträtt till något extraordinärt. Absolut. De höjer smakerna och gör varje bit till en härlig upplevelse. Verkligen. Och på tal om ingredienser, har du någonsin använt konserverade bönor i din matlagning? Ja, jag har. Konserverade bönor är så praktiska och kan användas i olika rätter som soppor, grytor och sallader. Det är sant. De är en bra källa till protein och fiber och de sparar mycket tid i måltidsberedningen. Definitivt. Det är alltid bra att ha några konserverade bönor i skafferiet för snabba och näringsrika måltider. Jag kunde inte hålla med mer. De är en mångsidig ingrediens som kan lägga till substans och smak till många recept. Absolut. Det handlar om att ha ett välsorterat kök med viktiga ingredienser för kulinariska äventyr. Du har rätt. Att ha en mängd olika oljor, kryddor och skafferivaror gör att vi kan utforska olika kök. Exakt. Det utvidgar våra kulinariska horisonter och låter oss skapa olika och spännande rätter.
Och att experimentera med olika smaker i köket kan vara en rolig och givande upplevelse. Definitivt. Det är en kreativ process som gör att vi kan utveckla vår egen unika matlagningsstil. Jag kunde inte ha sagt det bättre. Låt oss fortsätta utforska nya ingredienser och smaker i vår matlagning. Absolut. Låt oss hålla våra kök fyllda med väsentligheter som olivolja, konserverade bönor och kryddor. Håller med. Möjligheterna är oändliga och vi kan skapa läckra och minnesvärda måltider i våra egna hem. Jag är glad att fortsätta våra kulinariska äventyr. Låt oss fortsätta lära oss och växa i köket. Jag också. Låt oss omfamna smakerna, experimentera med nya recept och njuta av matlagningsresan. Definitivt. Matlagning handlar inte bara om näring utan också om kreativitet och glädje. Skål för det! Skål verkligen! Här är läckra måltider, spännande smaker och glädjen att laga mat. Låt oss njuta av varje ögonblick. Lektion 5. Naturens lugn. Hej Anna! Har du någonsin varit på en plats som verkligen är hisnande och lugn? Hej John! Ja, jag har haft nöjet att besöka några platser som är otroligt lugnande och vackra. Det låter fantastiskt. Jag kan bara föreställa mig hur det lugna vattnet gör omgivningen ännu lugnare. Absolut. Att vara nära fridfulla vatten, oavsett om det är en sjö eller ett hav, har en lugnande effekt på själen. Jag kan föreställa mig de mjuka krusningarna och ljudet av vatten som klappar mot stranden som skapar en känsla av lugn. Ja, naturens rytmiska ljud kan vara otroligt fridfulla och hjälpa oss att hitta inre frid. Det är fascinerande hur naturen har kraften att lugna våra sinnen och ge en känsla av avkoppling. Definitivt. Att vara nedsänkt i naturens skönhet gör att vi kan koppla bort från vardagens buller. Det är så sant. Det ger en välbehövlig flykt och låter oss ladda batterierna. Absolut. Naturen har denna otroliga förmåga att förringra och inspirera oss på sätt som inget annat kan. Jag håller med. De hisnande sevärdheterna och känslan av att vara i harmoni med naturen är verkligen imponerande. Det är i dessa ögonblick som vi inser hur små vi är i det stora schemat av saker och hur värdefullt livet är. Exakt. Det är en ödmjuk upplevelse som påminner oss om att uppskatta skönheten som omger oss. Naturen har ett sätt att sätta saker i perspektiv och påminna oss om vad som verkligen betyder något i livet. Jag kunde inte ha sagt det bättre. Det är viktigt att ta sig tid att få kontakt med naturen och hitta tröst i dess omfamning. Absolut. Naturen är en kraftfull healer och en inspirationskälla för våra sinnen och själar. Låt oss göra det till en punkt att söka efter de fridfulla platserna och fördjupa oss i naturens lugn. Jag är allt för det. Låt oss ta oss tid att uppskatta den hisnande skönheten som finns runt omkring oss. Definitivt. Det handlar om att hitta dessa stunder av lugn och låta oss fängslas av naturens underverk. Absolut.
Låt oss omfamna naturens lugnande inflytande och låta det återställa våra andar och ge oss glädje. Jag kunde inte hålla med mer. Låt oss göra ett medvetet försök att omge oss med naturens lugn. Naturen har så mycket att erbjuda. Låt oss utforska, uppskatta och låta dess lugn fylla våra hjärtan och sinnen. Det låter som en underbar plan. Låt oss ge oss ut på en resa av lugn och låt naturens skönhet vägleda oss. Verkligen. Låt oss fördjupa oss i naturens lugna vatten och låta dess magi omsluta oss helt. Jag kunde inte vara mer upphetsad. Låt oss gå ut och uppleva den hisnande lugnet i den naturliga världen. Absolut. Låt oss skapa minnen som kommer att pågå livet ut och vårda lugnet naturen ger oss. Här är naturens lugn och glädje den ger oss. Må vi alltid finna tröst i dess omfamning. Skål! Lektion 6. Hälsosamma matvanor. Hej Anna! Har du någonsin funderat på att införliva färsk frukt, grönsaker, fullkorn och magra proteiner i din kost? Hej John! Ja, jag tror att införlivande av dessa näringsrika livsmedel är avgörande för att upprätthålla en hälsosam livsstil. Det är fantastiskt att höra. Färsk frukt och grönsaker är packade med vitaminer och mineraler som ger näring åt våra kroppar. Absolut. De ger oss nödvändiga näringsämnen och antioxidanter för att stödja vårt allmänna välbefinnande. Det är viktigt att välja en mängd olika färgglada frukter och grönsaker för att säkerställa att vi får ett brett utbud av näringsämnen. Definitivt. Varje färg representerar olika fytokemikalier som ger unika hälsofördelar. Det är fascinerande. Jag insåg inte att de olika färgerna i frukt och grönsaker hade sådan betydelse. Ja, det är naturens sätt att förse oss med ett brett utbud av näringsämnen för att stödja vår hälsa. Det är vettigt. Och hur är det med fullkorn? Hur bidrar de till en hälsosam kost? Fullkorn är en utmärkt källa till fiber, vitaminer och mineraler. De ger ihållande energi och hjälper till med matsmältningen. Jag förstår. Så genom att integrera fullkorn i våra måltider kan vi känna oss fylligare längre och bibehålla stabila energinivåer. Absolut. Fullkorn som quinoa, brunt ris och fullkornsbröd är bra alternativ att inkludera i vår kost. Och hur är det med magra proteiner? Hur spelar de en roll för att upprätthålla en hälsosam livsstil? Magra proteiner, såsom kyckling, fisk, tofu och baljväxter, ger essentiella aminosyror för muskeltillväxt och reparation. Det är intressant. Så att införliva magra proteiner i våra måltider hjälper till att stödja våra muskler och övergripande styrka. Ja, exakt. Det är viktigt att välja magra köttstycken och alternativa proteinkällor för att få en mängd olika näringsämnen. Jag är glad att veta det. Det är viktigt att ha en balanserad kost som innehåller en mängd näringsrika livsmedel. Absolut. Våra kroppar trivs när vi ger dem näring med hälsosamma, näringsrika livsmedel. Det är fascinerande hur maten vi äter kan ha en så betydande inverkan på vår allmänna hälsa och välbefinnande.
Ja, det är ett bevis på näringens kraft för att stödja våra kroppar och främja livslängd. Jag kunde inte hålla med mer. Låt oss prioritera att leta efter färsk frukt, grönsaker, fullkorn och magra proteiner. Definitivt. Genom att prioritera dessa livsmedel kan vi skapa en grund för ett hälsosamt och levande liv. Det handlar om att göra medvetna val och vara medveten om vad vi lägger i våra kroppar. Absolut. Låt oss fortsätta att utbilda oss själva och fatta välgrundade beslut om vår näring. Jag är glad att utforska nya recept och integrera dessa näringsrika livsmedel i våra måltider. Jag också. Låt oss ge oss ut på en läcker och hälsosam resa tillsammans. Här är en balanserad kost och en hälsosam livsstil. Må vi alltid prioritera vårt välbefinnande. Lektion 7. Framtidens arbete. Hej Anna! Har du lagt märke till hur samtal ansikte mot ansikte har blivit mindre vanliga med ökningen av fjärrarbete? Hej John. Ja, det verkar som att fjärrarbete har förändrat hur vi interagerar och kommunicerar med varandra. Definitivt. Med teknikens bekvämlighet har virtuella möten och onlinekommunikation blivit normen. Det är intressant hur tekniken har gjort det möjligt för oss att få kontakt med människor från hela världen utan att lämna våra hem. Absolut. Distansarbete har öppnat möjligheter till samarbete och flexibilitet som aldrig förr. Jag saknar dock den personliga touchen av samtal ansikte mot ansikte och de icke-verbala ledtrådarna de ger. Jag håller med. Det är något unikt med att kunna läsa någons kroppsspråk och ansiktsuttryck personligen. Det är sant. Kroppsspråk spelar en viktig roll i kommunikationen och kan hjälpa oss att förstå nyanserna i en konversation. Det är därför det är viktigt att hitta en balans mellan virtuella och ansikte mot ansikte-interaktioner, särskilt för att bygga relationer. Definitivt. Konversationer ansikte mot ansikte gör att vi kan skapa en djupare koppling och främja förtroende med andra. Det är också lättare att bygga rapport och lösa konflikter när vi kan ha direkta, personliga samtal. Ja, ibland kan en enkel konversation ansikte mot ansikte leda till kreativa lösningar och en bättre förståelse för varandra. Absolut. Det är viktigt att inse värdet av både virtuella och ansikte mot ansikte-interaktioner i våra yrkesliv. Distansarbete har sina fördelar, till exempel ökad flexibilitet och minskad pendlingstid, men vi bör inte förbise vikten av personliga anslutningar. Jag kunde inte hålla med mer. Eftersom framtidens arbete fortsätter att utvecklas måste vi hitta sätt att hitta en balans mellan de två. Exakt. Det handlar om att utnyttja teknik för effektivitet samtidigt som man ger utrymme för meningsfulla ansikte-till-ansikte-interaktioner. Låt oss anstränga oss för att prioritera dessa personliga kontakter och söka möjligheter till samtal ansikte mot ansikte när det är möjligt. Absolut. Genom att göra det kan vi skapa en arbetsmiljö som värdesätter både produktivitet och mänsklig koppling. Här är för att hitta rätt balans mellan virtuella och ansikte mot ansikte-interaktioner i framtidens arbete. Skål för det!
Låt oss omfamna fördelarna med fjärrarbete samtidigt som vi värnar om värdet av samtal ansikte mot ansikte. Väl sagt. Låt oss anpassa oss till det föränderliga arbetslandskapet och utnyttja de möjligheter det ger. Lektion 8. Utomhusäventyr. Hej Anna! Har du någonsin provat några utomhusaktiviteter som kräver specialutrustning eller utrustning? Hej John! Ja, jag tycker om att utforska naturen och delta i aktiviteter som kräver specifik utrustning. Det är spännande. Vilken typ av utrustning brukar du använda för dina utomhusäventyr? Väl, det beror på aktiviteten. För vandring ser jag till att ha bekväma promenadskor och mycket vatten. Bekväma promenadskor är viktiga för att förhindra obehag och säkerställa en trevlig vandringsupplevelse. Absolut. Det är viktigt att välja skor som ger bra stöd och dragkraft för att navigera i olika terränger. Och att ha tillräckligt med vatten är avgörande för att hålla sig hydratiserad under utomhusaktiviteter, särskilt på varma dagar. Ja, att hålla sig hydratiserad hjälper till att upprätthålla energinivåerna och förhindrar uttorkning, vilket kan vara farligt. Vad sägs om andra utomhusaktiviteter som camping eller bergsklättring? Kräver de också specifika redskap? Definitivt. För camping ser jag till att ha ett robust tält, sovsäck och campingspis för matlagning. Att ha ett pålitligt tält och sovsäck garanterar en bekväm natts sömn och skydd mot väder och vind. Och en campingspis gör att jag kan laga mat och njuta av varm mat även i vildmarken. Det låter bekvämt. Vad sägs om bergsklättring? Vilken typ av redskap skulle du behöva för det? För bergsklättring skulle jag behöva en selé, klätterskor och en hjälm för säkerhet. Selen och klätterskorna ger stabilitet och stöd när du skalar klipporna, och hjälmen skyddar huvudet från potentiella fall. Exakt. Säkerhet bör alltid prioriteras när man deltar i utomhusaktiviteter som innebär höjder och potentiella risker. Det är viktigt att investera i kvalitetsutrustning och utrustning för att säkerställa vår säkerhet och förbättra våra utomhusupplevelser. Absolut. Kvalitetsutrustning ger inte bara komfort och säkerhet utan förbättrar också den totala njutningen av aktiviteten. Jag håller med. Det är värt att göra lite forskning och investera i rätt utrustning för att få ut det mesta av våra utomhusäventyr. Och det är alltid en bra idé att kolla väderprognosen och vara beredd på eventuella förändringar i förhållandena. Det är en bra poäng. Att vara förberedd och ha rätt utrustning kan göra en betydande skillnad i våra utomhusupplevelser. Definitivt. Låt oss fortsätta utforska naturen och få ut det mesta av våra utomhusäventyr. Absolut. Här är många fler spännande utomhusupplevelser och utrustningen som förbättrar dem. Skål för det! Låt oss omfamna naturens skönhet och utrusta oss för oförglömliga äventyr. Väl sagt. Låt oss växla upp och få ut det mesta av våra utomhusaktiviteter. Äventyr väntar. Verkligen. Låt oss ge oss ut på spännande äventyr och skapa varaktiga minnen i naturen.
Jag kunde inte hålla mig mer. Låt oss göra varje utomhusäventyr till en resa värd att vårda. Lektion 9. Plocka de perfekta tomaterna. Hej Anna, har du några tips för att plocka de perfekta tomaterna i mataffären? Hej John! Ja, när du väljer tomater finns det några saker du bör se upp för. Det är fantastiskt att veta. Vad ska jag tänka på när jag väljer tomater? Undvik först tomater med blåmärken eller fläckar. De ska ha en slät och fast hud. Så en slät och fast hud indikerar att tomaterna är färska och i gott skick. Exakt. Blåmärken eller fläckar kan indikera att tomaterna är övermogna eller har hanterats felaktigt. Det är vettigt. Finns det några andra saker jag bör tänka på när jag plockar tomater? Ja, färgen är en annan viktig faktor. Leta efter tomater som har en levande och konsekvent färg. Vilka färger ska jag leta efter? Finns det några specifika indikatorer på mognad? Mogna tomater kan komma i olika färger, beroende på sort. Leta efter tomater som har en djup och rik färg. Det är bra att veta. Jag ska hålla utkik efter tomater med en levande och konsekvent färg. Utmärkt! En annan sak att tänka på är tomatens vikt. De borde känna sig tunga för sin storlek. Så en tyngre tomat indikerar att den är saftigare och mer smakfull. Ja, en tyngre tomat betyder vanligtvis att den har ett högre vatteninnehåll, vilket kan bidra till dess saftighet. Det är ett bra tips. Jag ska se till att välja tomater som känns tyngre i handen. Slutligen, ge tomaterna en mild pressning. De bör ge efter något förtryck men inte vara för mjuka. Så en tomat som är för mjuk kan vara övermogen eller till och med börja ruttna. Exakt. Du vill undvika tomater som är alltför mjuka eller grumliga. Dessa tips hjälper mig definitivt att välja de perfekta tomaterna. Jag uppskattar ditt råd. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Kom ihåg att genom att välja rätt tomater kan du förbättra smaken på dina rätter. Absolut. Det handlar om att välja de färskaste och mest smakrika ingredienserna. Verkligen. Njut av din matlagning och de läckra tomaterna du plockar. Lycklig matlagning! Tack så mycket. Jag kan inte vänta med att omsätta dessa tips i praktiken och njuta av några läckra tomatbaserade rätter. Jag är säker på att dina rätter kommer att bli fantastiska. Glad matlagning och njut av de saftiga tomaterna. Jag ska. Här är att välja de perfekta tomaterna och skapa kulinariska läckerheter. Skål! Skål! Må dina måltider fyllas med godheten i färska och smakrika tomater. Bon appetit! Tack så mycket! Låt oss göra varje måltid till en fest av läckra smaker och färska ingredienser. Lektion 10. Online shopping. Hej Anna! Har du någonsin provat online shopping?
Jag har hört att det är ganska bekvämt. Hej John! Ja, jag har provat online shopping och det är definitivt ett bekvämt sätt att handla en mängd olika artiklar. Det är fantastiskt att höra. Vilken typ av saker köper du vanligtvis online? Tja, jag köper ett brett utbud av produkter online, från kläder och accessoarer till elektronik och hushållsartiklar. Det är imponerande. Online shopping verkar erbjuda ett stort urval av produkter. Absolut. Onlinemarknaden ger tillgång till ett brett utbud av alternativ som kanske inte är tillgängliga i fysiska butiker. Det är sant. Det är bekvämt att ha så många val till hands. Det sparar definitivt tid och ansträngning. Dessutom kan du enkelt jämföra priser och läsa recensioner innan du gör ett köp. Det är en betydande fördel. Det hjälper till att säkerställa att du fattar ett välgrundat beslut. Exakt. Kundrecensioner kan ge värdefull insikt i en produkts kvalitet och funktionalitet. Jag kan se hur online shopping kan vara fördelaktigt. Finns det några nackdelar med det? Tja, en potentiell nackdel är att du inte fysiskt kan se eller prova på föremålen innan du köper dem. Det är en giltig oro. Hur hanterar du det? Jag brukar kolla storlekstabellerna, läsa produktbeskrivningar noggrant och leta efter feedback från kunder om storlek. Det låter som ett bra tillvägagångssätt. Det är viktigt att samla in så mycket information som möjligt. Definitivt. En annan sak att tänka på är tillförlitligheten hos onlinesäljaren. Det är viktigt att välja välrenommerade och pålitliga webbplatser. Det är vettigt. Det är viktigt att säkerställa en säker online shoppingupplevelse. Absolut. Leta efter webbplatser som har säkra betalningsalternativ och en bra historik av kundnöjdhet. Jag kommer att ha det i åtanke. Säkerhet och tillförlitlighet är nyckeln när det gäller online shopping. Absolut. Och glöm inte att kontrollera om det finns några extra kostnader som fraktkostnader eller returpolicyer. Bra poäng. Det är viktigt att vara medveten om eventuella extra avgifter eller processen för att returnera varor om det behövs. Exakt. Har du provat online shopping tidigare? Ja, jag har. Jag har köpt några böcker och elektronik på nätet. Det var ganska bekvämt. Det är fantastiskt att höra. Online shopping kan vara ett tidsbesparande och effektivt sätt att få det du behöver. Absolut. Det har definitivt förändrat vårt sätt att handla och öppnat nya möjligheter. Verkligen. Så länge vi närmar oss det med försiktighet och medvetenhet kan online shopping vara en stor resurs. Jag håller med. Låt oss omfamna bekvämligheten med online shopping samtidigt som vi är medvetna om våra val. Väl sagt. Lycklig online shopping och upptäck nya skatter med bara några klick. Tack så mycket. Här är bekvämligheten och de oändliga möjligheterna med online shopping. Skål!
Lektion 11. Tips för gröna tummar. Hej Anna, jag har börjat trädgårdsarbete nyligen och jag undrar om det finns något annat jag behöver veta förutom att vattna mina växter. Hej John! Det är fantastiskt att höra. Trädgårdsskötsel kan vara en givande hobby. Förutom vattning finns det några fler saker du bör tänka på. Jag förstår. Vad mer ska jag tänka på för att säkerställa hälsan och tillväxten av mina växter? En viktig aspekt är att gödsla dina växter. De behöver näringsämnen för att trivas. Det är vettigt. Hur ofta ska jag gödsla mina växter? Och vilken typ av gödningsmedel ska jag använda? Frekvensen och typen av gödselmedel beror på växtarten. Vissa växter kräver regelbunden befruktning, medan andra kan behöva det mindre ofta. Jag kommer att se till att undersöka de specifika behoven hos var och en av mina växter. Finns det några allmänna tips för att välja rätt gödningsmedel? Ja, när du väljer ett gödselmedel, tänk på dess näringsinnehåll. Leta efter ett balanserat gödselmedel som ger viktiga element som kväve, fosfor och kalium. Balanserad gödsel med väsentliga element fick det. Finns det ett specifikt sätt att applicera gödselmedlet? Det är bäst att följa instruktionerna på gödselförpackningen. Generellt sett vill du sprida den jämnt runt plantans bas och sedan vattna in den. Det låter enkelt nog. Jag kommer att vara säker på att följa instruktionerna noggrant. Jättebra! Ett annat tips är att vara uppmärksam på tidpunkten. Gödsla dina växter under den aktiva växtsäsongen för optimala resultat. Timing är viktigt. Jag kommer att hålla reda på växtsäsongen och gödsla därefter. Utmärkt! Kom ihåg att övergödsling kan vara skadligt för växter, så följ alltid den rekommenderade dosen. Bra poäng. Jag skulle inte vilja göra någon skada genom att överdriva det. Absolut! Och glöm inte att vattna dina växter ordentligt efter gödning för att hjälpa näringsämnena att nå rötterna. Jag ska se till att vattna dem ordentligt efter gödning. Tack för påminnelsen. Du är välkommen. Trädgårdsskötsel handlar om att upprätthålla en hälsosam och vårdande miljö för dina växter. Jag börjar inse det. Det handlar inte bara om vattning. Det finns många faktorer att tänka på. Verkligen. Varje växt har sina egna specifika behov, så det är viktigt att undersöka och förstå dem. Jag tar mig tid att utbilda mig om de individuella kraven på mina växter. Jag vill ge dem bästa möjliga vård. Det är underbart att höra. Dina växter kommer att uppskatta extra uppmärksamhet och omsorg. Jag hoppas det. Jag är glad att se dem växa och trivas under min vård. Jag är säker på att de kommer att göra det. Med ditt engagemang och rätt kunskap kommer din trädgård att blomstra. Tack så mycket. Din vägledning har varit ovärderlig. Här är framgångsrik trädgårdsskötsel och livfulla, friska växter. Skål! Lektion 12. Planera en resa. Hej Anna, jag har funderat på vår kommande resa. Hur ska vi budgetera för det när det gäller utgifter?
Hej John, det är en bra plan. När det gäller budgetering för en resa finns det några saker vi bör tänka på. Det är vettigt. Vilka är de viktigaste faktorerna vi bör tänka på? För det första måste vi tänka på transportkostnaderna. Hur planerar du att ta dig till vår destination? Jag funderade på att flyga till stan, så vi bör överväga kostnaden för flygbiljetter. Absolut. Det är viktigt att undersöka olika flygbolag och jämföra priser för att hitta de bästa erbjudandena. Det är en bra idé. Jag ska titta på olika flygbolag och priser för att hitta det billigaste alternativet. Jättebra. Därefter bör vi överväga boende. Hur ser du för dig vår vistelse i staden? Jag tror att det skulle vara trevligt att bo på ett hotell. Vi bör leta efter en som passar vår budget. Definitivt. Tänk på plats, bekvämligheter och rumspriser när du väljer hotell. Jag kommer att se till att hitta ett hotell som uppfyller våra behov samtidigt som vi bor inom vår budget. Underbart. En annan viktig kostnad att tänka på är mat. Hur planerar du att äta under vår resa? Jag tycker att vi borde prova en blandning av att äta ute och laga våra måltider för att spara pengar. Vad tycker du? Låter som en bra plan. Undersök lokala restauranger för prisvärda alternativ. Och vi kan också köpa matvaror för att laga mat. Det är ett smart tillvägagångssätt. Vi kan uppleva det lokala köket samtidigt som vi är medvetna om våra utgifter. Exakt. Dessutom, glöm inte att ta hänsyn till några attraktioner eller aktiviteter du vill utforska i staden. Rätt. Vi bör undersöka kostnaden för museer, turer eller andra attraktioner vi vill besöka. Absolut. Leta efter rabatter eller paketerbjudanden som kan bidra till att minska utgifterna. Jag ska göra en anteckning för att undersöka kostnaden för attraktioner och se om det finns några specialerbjudanden tillgängliga. Jättebra. Slutligen är det alltid en bra idé att avsätta lite extra pengar för oväntade utgifter eller souvenirer. Det är en bra poäng. Att ha en beredskapsfond säkerställer att vi är beredda på eventuella oförutsedda kostnader. Definitivt. Det är bättre att vara beredd och ha lite extra pengar för säkerhets skull. Jag håller med. Så genom att överväga transport, boende, mat, attraktioner och ha en beredskapsfond kan vi budgetera för vår resa effektivt. Absolut. Korrekt budgetering hjälper oss att njuta av vår resa samtidigt som vi är medvetna om våra utgifter. Tack så mycket. Jag uppskattar ditt råd. Jag ska börja jobba med vår budget direkt. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Kom ihåg att planering och budgetering framåt kommer att göra vår resa ännu roligare. Jag ska. Här är ett välplanerat och budgetvänligt äventyr. Skål! Lektion 13. Reseplanering. Hej Anna. Jag har funderat på att planera en resa. Har ni funderat på platsen också? Hej John. Absolut. Platsen är en viktig faktor att tänka på när du planerar en resa.
Vart funderar du på att åka? Jag letade efter platser nära kusten med vackra stränder och massor av utomhusaktiviteter. Det låter som en bra plan. Kustdestinationer erbjuder många möjligheter till avkoppling och äventyr. Exakt. Jag vill njuta av stranden och även utforska de omgivande områdena. Hade du någon specifik plats i åtanke? Jag har alltid velat besöka Amalfikusten i Italien. Det är känt för sina fantastiska landskap och pittoreska städer. Italien låter fantastiskt. Jag har hört mycket om Amalfikusten. Vilka andra platser tänkte du på? Jag tittade också på franska rivieran. Den har en liknande kustcharm och erbjuder en blandning av lyx och naturlig skönhet. Franska rivieran låter också härligt. Det måste vara fantastiskt att uppleva Medelhavsstilen. Definitivt. Medelhavsområdet har en unik lockelse med sin livliga kultur, utsökt mat och hisnande landskap. Jag kunde inte hålla mig mer. Så när vi planerar en resa som denna, hur ska vi budgetera för utgifterna? Det är viktigt att överväga olika utgifter som boende, transport, måltider, aktiviteter och eventuella extra kostnader. Det är vettigt. Hur kan vi uppskatta kostnaderna exakt? Att undersöka de genomsnittliga kostnaderna för boende och transport på den valda platsen är en bra utgångspunkt. Resewebbplatser online kan ge användbara insikter. Jag kommer att se till att samla all nödvändig information om priser och kostnader. Finns det något annat vi bör tänka på? Glöm inte att budgetera för måltider och aktiviteter. Leta efter lokala matställen och gratis eller billiga attraktioner för att hantera utgifterna. Bra poäng. Att utforska det lokala köket och hitta prisvärda aktiviteter kan förbättra den övergripande upplevelsen. Absolut. Det handlar om att hitta en balans mellan att njuta av vad destinationen har att erbjuda och hålla sig inom en rimlig budget. Jag kommer att ha det i åtanke. Det är viktigt att planera framåt och fördela medel för varje aspekt av resan. Planering och budgetering hjälper dig att få ut det mesta av din resa utan ekonomisk stress. Tack för råd. Jag uppskattar dina insikter. Nu känner jag mig mer beredd att börja planera min resa. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Jag hoppas att din reseplanering går smidigt och att du har ett otroligt äventyr. Tack så mycket. Jag är glad att utforska de vackra kustdestinationerna och skapa oförglömliga minnen. Lektion 14. Musikaliska sysslor. Hej Anna. Jag har funderat på att ta upp ett musikinstrument. Det verkar som ett bra sätt att varva ner. Hej John. Det är en underbar idé. Att spela ett musikinstrument kan vara en tillfredsställande hobby. Har du bestämt vilket instrument du vill lära dig? Jag lutar mig mot gitarren. Det är mångsidigt och används ofta i olika musikgenrer. Det låter som ett rimligt val.
Gitarren är ett populärt instrument med ett brett utbud av inlärningsresurser tillgängliga. Jag har hört att konsekvent praxis är avgörande för framsteg. Hur ofta ska jag träna för att se förbättringar? Regelbunden övning är verkligen viktigt. Att börja med 20 till 30 minuter om dagen, minst 5 dagar i veckan, är ett bra sätt att bygga en solid grund. Förstod det. Jag kommer att se till att avsätta dedikerad tid för träning varje dag. Det är ett stort åtagande. Konsistens hjälper dig att utveckla muskelminne och förbättra dina spelfärdigheter. Jag är glad att komma igång. Finns det några specifika tekniker eller övningar jag bör fokusera på? Absolut. Börja med grundläggande ackordformer och fingerövningar för att stärka fingrarna och förbättra koordinationen. Jag kommer att se till att inkludera dessa övningar i min träningsrutin. Finns det några online-resurser du rekommenderar för nybörjare? Det finns gott om resurser tillgängliga. Webbplatser som YouTube och onlinehandledningsplattformar erbjuder gratis lektioner och handledning för nybörjare. Det är till hjälp. Jag kommer att utforska dessa plattformar för att komplettera mitt lärande. Finns det några låtar du föreslår att jag börjar med? Börja med enkla låtar som använder ackorden du har lärt dig. Det är ett bra sätt att tillämpa dina kunskaper och hålla dig motiverad. Jag letar efter nybörjarvänliga låtar att öva på och gradvis öka svårighetsgraden. Tack för förslaget. Du är välkommen. Kom ihåg att lära sig ett instrument är en resa. Bli inte avskräckt av utmaningar. Njut av processen. Jag kommer att ha det i åtanke. Det handlar om att njuta av musiken och omfamna inlärningsupplevelsen. Absolut. Musik är ett universellt språk som ger glädje och uppfyllelse. Jag ser fram emot din musikaliska resa. Tack så mycket. Jag uppskattar din vägledning och uppmuntran. Här är för att upptäcka glädjen att spela musik. Lektion 15. Uppnå mål. Hej Anna. Jag har funderat på våra mål och hur vi ska uppnå dem. Har du gjort något liknande arbete tidigare? Hej John. Ja, jag har arbetat med olika projekt och uppnått några betydande resultat. Vilka mål vill du uppnå? Jag har ett personligt mål att springa ett maraton. Jag vill förbättra min kondition och utmana mig själv fysiskt. Har du tränat för ett maraton någon gång? Det låter som ett bra mål. Även om jag inte har tränat specifikt för ett maraton, har jag erfarenhet av långdistanslöpning. Jag kan definitivt hjälpa dig med några tips. Det skulle vara fantastiskt. Jag vet att det kräver engagemang och en strukturerad träningsplan. Hur ska jag gå tillväga för att skapa en? Först, bedöma din nuvarande fitnessnivå och sätt realistiska milstolpar. Öka gradvis din körsträcka och införliva korsträningsövningar för att bygga uthållighet och förhindra skador. Det låter rimligt. Inkrementella framsteg och undvika skador är viktiga för långsiktig framgång. Några förslag på näring under träningen. Rätt näring är avgörande för maratonträning.
Se till att du konsumerar en balanserad diet med tillräckligt med kolhydrater för energi och protein för muskelåterhämtning. Hydrering är också nyckeln. Jag ska se till att vara uppmärksam på min diet och hålla mig ordentligt hydratiserad. Det är viktigt att driva min kropp för de krävande träningspassen. Absolut. Kom ihåg att lyssna på din kropp och ge den tillräcklig vila. Återhämtning är lika viktigt som själva träningen. Jag kommer att ha det i åtanke. Vila och återhämtning gör att min kropp kan anpassa sig och växa starkare. Har du mött några utmaningar när du arbetade mot dina mål? Definitivt. Utmaningar är en del av resan. Det är viktigt att hålla sig motiverad och övervinna hinder på vägen. Ha ett positivt tänkesätt och tro på dina förmågor. Jag kommer ihåg det. Utmaningar är möjligheter till tillväxt och lärande. Det är viktigt att vara fokuserad och uthållig. Absolut. Kom ihåg att fira dina milstolpar och prestationer längs vägen. Det är viktigt att erkänna dina framsteg och förbli motiverad. Det är en bra påminnelse. Att fira små segrar kommer att hålla mig motiverad och upphetsad över att nå mitt slutliga mål. Jag är glad att du tycker att det är till hjälp. Omge dig med en stödjande gemenskap eller träningspartner som kan uppmuntra och utmana dig under hela din resa. Det är en bra poäng. Att ha ett stödsystem kan göra en betydande skillnad. Vi kan motivera varandra och hålla oss själva ansvariga. Definitivt. Tillsammans kan vi åstadkomma stora saker. Kom ihåg att resan mot ditt mål är lika viktig som att nå målet själv. Tack för din vägledning. Jag uppskattar dina insikter. Jag är glad att ge mig ut på denna resa och uppnå mitt maratonmål. Lektion 16. Utforska staden. Hej Anna. Jag planerar en resa till en ny stad. Har du några rekommendationer om platser att besöka? Hej John. Besök definitivt Stadsmuseet. Det visar stadens historia och kultur. Har du varit på något museum förut? Ja, jag har besökt några museer tidigare. Jag tycker att de är fascinerande. Museer är ett bra sätt att lära sig om det lokala arvet. Det är underbart. Museer erbjuder en mängd information och ger en djupare förståelse för en stads rötter. Jag håller med. Att utforska historien och kulturen på en plats berikar reseupplevelsen. Finns det några specifika utställningar du rekommenderar? Det beror på dina intressen, men jag föreslår att du tittar på de permanenta utställningarna som belyser stadens milstolpar och viktiga händelser. Det låter spännande. Jag kommer att se till att utforska dessa utställningar för att få en omfattande förståelse för stadens historia. Dessutom, glöm inte att besöka de lokala marknaderna och prova det regionala köket. Det är ett fantastiskt sätt att fördjupa dig i den lokala kulturen. Absolut. Jag älskar att prova nya livsmedel och uppleva de lokala smakerna. Några speciella rätter jag bör se upp för. Varje stad har sin specialitet. Fråga lokalbefolkningen om deras rekommendationer. Att prova traditionella rätter ger dig en smak av stadens kulinariska arv.
Jag kommer definitivt att leta efter de lokala favoriterna. Det är ett utmärkt sätt att uppskatta stadens unika kulinariska traditioner. Medan du utforskar, se till att njuta av arkitekturen och landmärkena. De speglar ofta stadens historia och är fantastiska fotomöjligheter. Jag håller min kamera redo att fånga den vackra arkitekturen och ikoniska landmärken. Det kommer att vara ett bra sätt att bevara minnen. Absolut. Glöm inte att interagera med lokalbefolkningen. De kan ge värdefulla insikter och insidertips om staden. Att engagera sig med lokalbefolkningen är en fantastisk idé. De kan dela dolda pärlor och destinationer utanför den slagna vägen som turister kanske inte känner till. Exakt. Lokala rekommendationer kan göra din resa ännu mer minnesvärd och unik. Omfamna den lokala gästfriheten och få kontakt med folket. Jag är glad att utforska staden, lära mig om dess historia, prova det lokala köket och få kontakt med folket. Det kommer att bli en berikande upplevelse. Jag är glad att höra det. Kom ihåg att resa handlar inte bara om att besöka landmärken utan också om att fördjupa dig i den lokala kulturen. Tack för dina värdefulla förslag. Jag uppskattar dina insikter. Jag ser fram emot en oförglömlig resa.